Mitchell. Vad sjukt! Ja, det var det sjukaste jag med om. Åh, herregud. Det var en total miss i försvaret där som gjorde den där gatan in i mitten för Mitchell som får gå upp och dunka. Det är inte vad jag vill säga det. Ja, vi ber om ursäkt för eventuella problem med ljudanläggningen hemma, men det var väl ändå okej, va?